Man kan inte träna för mycket. Det finns inget som heter överträning. Du är vad du äter. If it hurts, run faster. I don't stop when I'm tired. I stop when I'm done. Aldrig vila. Sverige behöver inte en debatt om farorna med träning och hälsosam mat. Svett är fett som gråter. För träning dödar inte. På ett år går jag från ett hälsosamt ideal som kostrådgivare och elitidrottare till att hittas i ett dike, kollapsad efter ännu ett vansinnespass. Kampen för mitt liv och vägen tillbaka. Beroende, medberoende och manipulation. Jag heter Lisa. Jag har ortorexi. Jag är sjuk. En bok om manisk överhälsosamhet.